Du var inne på det själv, efter första perioden så trodde du inte att det här skulle utmynna i 5-1, men så blir fallet efter att ni reser er och gör en bra andra halva av den här matchen. Ja, lite längre än andra halvan. Två perioder tycker jag är, är bra. Första var vi... liksom exakt svårt att peka på det. Jag tycker inte vi fick den där liksom aggressiviteten och pressspelet och, och åkviljan som vi har haft över tid. Vi saknade den lite och tyckte Djurgården fick... Ja, styra och ställa ganska mycket därut i första perioden och lyckligtvis har vi 1-1 med oss efter första in då. och det var ett bra resultat om man, om man hejar på Malmö och jobbar för Malmö. Så att vi, vi gjorde en lite mönsterbrytare tycker jag. Vi, vi lämnar över ansvaret till spelarna. Det är mitten på februari, alla vet vad de ska göra. De fick snacka, snacka ihop så jag frågade vad de sa, de började prata om att vi måste tro mer på oss själva och våga spela och våga vara ett aggressivt lag igen. Och, eh, stark ledarskap av killarna tycker jag och, och, och ta, liksom, ta den stafettpinnen och, och, och verkligen liksom, bära den med, med, med stolthet. Eh, och sen när vi får göra 2-1, då tycker jag vi ja, nästan total dominerar resten av matchen. På ett, på ett positivt sätt och målen får, får komma med, med jämna mellanrum. Det står och väger lite grann, där när de får ett friläge, ska rädda. tre sekunder senare får vi ett friläge och Olofsson gör mål. Eh, det är klart att det är lite matchavgörande. Eh, och sen kontrollerar vi tredje på ett jättebra sätt. Så att, eh, jättenöjd med två perioder och just killarnas mogenhet, för den har jag pratat om de sista tio dagarna. Det har vuxit och det visar de ytterligare idag, eh, att de hanterar på ett bra sätt. När det är så att du lämnar över ansvaret till spelarna att de får prata och efter första perioden där, är det de man tror det är, är det Händemark och Alsefält är de som tar tag i det eller vilka är det? Ja, jag vet inte, jag var inte där men, men vi kan väl lägga till Emil och, och, och kanske någon till. Men, men vi, vi har en bra grupp, det finns många informella ledare som, som har vuxit här sista tiden. Så att, jag hoppas att det var alla som bidrog, det såg ut som det. Resultatet gick vårat, våran väg. Är det så att det finns mycket diskussioner i gruppen? Har du upplevt det i den här gruppen, att det är högt i tak och att man kan kritisera varandra när någonting är mindre bra och så vidare? Ja men det tycker jag, det är en ärlig grupp framförallt. Att man ska våga säga till om det är något man tycker och tänker och sådär. Då får man ju lyssna på varandra och diskutera sig fram till en lösning som är bra för laget. Sen fick vi ju se Händemark göra 1-1 där i första perioden. Hans kedjekamrat Adam för får göra sina första poäng också. Han har ju ändå haft bud på att göra lite poäng tidigare, framförallt i Leksandsmatchen. Ja, och jag tycker att han har kommit in bra i, i den kedjan. Han är ett pucktrygg och lite smålurig och lite mönsterbrytare. Och, och de, de var ju, det var ju den kedjan som höll oss kvar i matchen i, i, i första perioden. Tillsammans med Foppas kedja kanske, som jag också tycker har vuxit på slutet. Uh, och Det är också Händemark som gör det viktiga 1-1 målet. Då. För hade det blivit 2-0 till Djurgården då, då hade det varit jobbigt för oss. Men vi har med oss 1, -1 efter första uh, och som jag sa efter tvåan så tycker jag vi tar över helt. Uh, Johan Olofsson, tre uh... Matcher rad som han gör mål nu, det luktar ju lite formen han hade för två säsonger sedan när han gjorde mål på löpande band. Ja, han Johan är riktigt på gång och det syns på, på hela hans spel. Han är, han är, han är den spetsspelaren som, som dyker upp och skapar de här, och får de här målchanserna som är viktiga för oss. Och nu, nu trycker han dit dem också, så att det är klart att det är viktigt för oss. Och nu har ni vunnit tre raka direkt efter uppehållet. Ni ger bra besked här. Det gjorde ni redan innan uppehållet? Ja, men, men sista tio matcherna tycker jag väl har varit ganska bra och jag tror att har ett ganska hyfsat poängsnitt. Så att det gäller för oss här att liksom någonstans landa i det här, vara ödmjuka, träna bra. Vi ska upp och möta serieledarna Luleå här på tisdag, en tuff match men, men fortsätta spela på det sättet vi gör.